Då säger vi väl helt enkelt hej och välkomna till Kodsnack med världens ja, kanske maximalt utspridda deltagarskara idag. Vi har med oss Filip Ekberg. Hej Filip! Hej Fredrik! Tack för att jag fick vara med. Det ska bli jätteintressant här. Du sitter oerhört långt bort härifrån. Ja, man kan väl säga att jag sitter precis på andra sidan världen nere i Australien. Ja. Så det är så långt bort man kan komma. Ja, det är, det är häftigt. Och du har visat, har det visat sig ha koll på .net och sådana häftiga saker. Man får väl hoppas det. Jag har ja. jobbat inom det ett bra tag och det primära jag gör nere i Australien är också att jobba med .net, Så vi får väl hoppas att jag har lite svar på några av dina frågor. Kan upplysa lite om det. Jag ligger ju på den här Donald Rumsfeld-skalan, att jag vet att jag inte vet saker. Så att jag, tror, jag tror att jag har väldigt mycket att lära mig här. Det låter jättebra. <laughs> och hur, hur hamnade du där du är nu på utvecklarvägen? Mm. Det är rätt intressant. Det är en halvlång historia. Jag började med att jag skrev en bok i Sverige om utveckling i C-Sharp och hur man använder språket bättre och hur man kan skriva bättre applikationer. Um, och efter detta så blev jag um, C-sharp MVP och fick möjligheten att åka på en konferens hos Microsoft i USA. Och när jag kom till den här konferensen i USA så träffade jag en nuvarande kollega på företaget jag jobbar på idag i Australien. Som pratade rätt mycket bra om hur det var att jobba här och hur de jobbade och primärt att det alltid är varmt och skönt. <laughs> den är svårslagen. Vilket var rätt lockande. Nej exakt, det är rätt lockande. Dessvärre dock så har det regnat hela den här veckan så jag vet inte om han ljög för mig. Han berättade att det var soligt tiden. Ja det är hårt men det var, säkert, det var säkert mer än tre plusgrader i alla fall. Det kan man absolut säga, jag tror det är snarare 30 plus. Ja det, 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 det låter okej, här är det mera Göteborgs december, tre plus och regn från sidan. Det är rätt charmigt det också, på sitt eget sätt. Ja, så, så kan vi kalla det. Det här slutade med att jag sökte till samma företag som han jobbade på och fick möjligheten att komma hit och jobba. Så det är absolut jättetrevligt och jättespännande. Det är mestadels rätt likt hur det är att jobba i en konsultverksamhet hemma som du jobbar med här då. Ja, um, så det är konsultbolag. Absolut. Mm. Um, mestadels samma problem hos kunder och mestadels samma produktutveckling men det är lite skillnad i såklart um, i språk och hur, hur man hanterar folk och sådär så det är rätt roliga roliga problem man har att handskas med. Ja, hur länge har du varit där vid det här laget? Uh, det är ungefär ett och ett halvt år nu. Ja, ja då börjar man få lite koll på. Det hoppas jag att jag har. <laughs> Men ja, det var ju .NET vi skulle prata om på något sätt. Det verkar som att även jag, även jag som vet väldigt lite har fått en känsla av att det händer väldigt mycket på, i net världen just nu. Så att... Var, var skulle du vilja börja? Vad är, det, vad är det som händer nu som är allra mest intressant? Mm. Vi kan börja med att säga väl det att Microsoft i, i sig har gjort en helt annan inriktning från vad de har gjort tidigare om man kollar på organisationen i helhet. De vill mer nu vara ett Microsoft eller one Microsoft som de säger och, och skapa en, en uniform utåt så att alla deras olika produkter hänger samman mycket bättre. Mm. Och Genom detta så ser man att många av deras produkter, både produktutvecklingen och i, i språkutveckling och, och Tooling och alla deras produkter går i samma spår. Uh, och det största man ser om detta då är att de börjar släppa mer och mer uh, Källkodfri, Open source och jobba mycket mer öppet mot uh, communityn. Så en av de största um, grejerna som de har gjort nyligen är att de har släppt Visual Studio då som är deras uh, uh, Idé, um, mm. gratis. För för användare, upp till fem användare och upp till företag som är under, jag tror det är under 250 stycken PCS, så får du använda den gratis i team under fem personer. Till, det är och en också, stor grej. Det är väldigt stor grej. Det var ju ännu större än jag hade eh, mm. insett så i frisläppthet av Visual Studio. Precis, och, och det är väl egentligen primärt då om man, om man väljer att jobba med öppen källkod så promotar de det här ännu mer och då får du absolut ladda hem deras Visual Studio community edition och köra på den helt gratis också. Mm. Så de vill göra det enklare för utvecklare som kommer utifrån en Microsoft-värld och nu börjar använda .net och, och bygga på deras plattformar. Och med detta då så, så man ser ju då att folk som kanske inte jobbar mycket med Microsoft-produkter jobbar på andra plattformar än på Microsofts egna pl plattformar. Och med öppen källkod betyder det att man kanske vill ta sig över till andra plattformar också. Så om man kollar på ASP.NET till exempel som är deras webbplattform så kommer de att försöka börja porta över detta till, till Linux och till OSX. Så du kan då både köra och utveckla på, på andra plattformar. Är det något som man har sagt att man ska börja på nu eller är det något som man redan har börjat på, den här portningen? De har ju släppt då en, en del av .net Framework har de släppt helt öppet. Mm. Och det som de släpper öppet funkar på alla plattformar. Men det finns det redan fortfarande jobb att göra. Ja, precis. Mm. Det finns dock fortfarande en del jobb att göra för att allt ska fungera på alla plattformar. Det är rätt mycket kod, det är rätt mycket lägga <laughs> kan, kan tänka som De har jobbat rätt länge med .net och ja. allting runt omkring. Men Gällande oss så funkar det absolut. På, på OSX har man sett då folk får det att köra och de har då släppt även då Community börjar göra plugins till Sublime och till, till Vim och Emax då får kunna göra debugging från, kanske inte debugging men att kunna göra utveckling med IntelliSense och sådär från andra typer av idéer eller alla ja, typer okay. av, Så man kommer att verkligen exakt. kunna göra utvecklingen rakt igenom med med ja, samma verktyg utom möjligen själva Visual Studio då rent precis Grejen är ju det, det, det man känner ibland med Visual Studio att det kan vara tungt att starta om du bara ska göra, om du ska slänga ihop något litet, om du ska göra något. Som, och om man sitter på en annan plattform som Linux till exempel så vet jag att man kanske, ibland vill man bara slänga ihop ett Bashgrip som löser ett problem rätt snabbt. Ja, absolut. Ja. Men om man då starta upp Visual Studio och köra igång ett c projekt så kan det vara lite overhead för det. Mm. gör man det eller manuellt kanske. Men då med möjligheten att ta sig till andra textverktyg och ändå få en schysst upplevelse så tror jag att det kommer bli en, en liten annan typ av um, approach mot både språket och, och net i helhet. Ja, alltså jag, jag känner att jag har hört väldigt mycket positivt om till exempel Intellisense och så. Mm. Jag, har ju inte, jag har använt Visual Studio extremt lite själv, som <laughs> kanske, kanske kommer att märkas. Men det låter ju extremt spännande att kunna få in det i till exempel Sublime, nä? om jag behöver skriva någonting på, på min Mac som står där till exempel. Precis, och det som egentligen möjliggör det är att de har under de senaste kanske fem åren, om inte mer, så har Microsoft arbetat på att skriva om kompilatorn för både C-Sharp och VB. Och då har man valt att göra detta i C-Sharp och med att skriva om kompilatorn i ett, i ett managed språk så gör det, det att, och, äh, det gör det lättare för dem att lägga äh, till nya features, gör det lättare för dem att låta oss ansluta till kompilatorn eller öppna API-er utåt till andra för att kunna till exempel analysera kod, eller för att kunna ge oss möjligheten att köra refactoring och mm. skriva plugins till själva kompilatorn. Och då de även släppt kompilatorn helt öppen och då kan du tänka dig om vi har kompilatorn öppen och skulle kunna få den tillgänglig på flera plattformar. Och den ger oss möjligheten att kunna ansluta in mot kompilatorn och skriva plugins till den. Så kan man ju då mycket enklare skriva sådana här typer av intelligens verktyg för andra idéer och andra texter, tror du? Ja, det är ju väldigt spännande. Jag blir, jag blir sugen. <laughs> Det händer en hel del i Microsoft-världen och det är väldigt, väldigt spännande. Men det är väldigt svårt att hänga med samtidigt. Ja, det, det förstår jag. Även, även om man är redan inne i det från början. så... Det, varit många. det kommer något nytt varje dag nästan. Mm. Men om man säger så här, för dig som redan jobbar i, inom det och har jobbat med det ett tag. De här, de här grejerna som händer nu, får de någon väldigt tydlig effekt i vardagsjobbet redan nu? Eller? Det beror lite på tror jag. Det beror på vilket vi, som konsult så, det beror på vilket projekt man kommer till. Det jag jobbar med mestadels är att rädda projekt som kanske har gått för långt i en riktning och komma in och hjälpa dem att komma på rätt spår igen. Och då är det inte så poppis kanske att försöka packa på det senaste, senaste alltid. Nej, nej, I vissa vi... fall så, så funkar det, men om de är fast på en äldre version av .net och de har problem att följa vissa spår som de borde göra så kan det inte alltid vara en bra idé att packa på det senaste. Nej, hörni, ska vi testa att kompilera det på <laughs> Linux? <laughs> ja, exakt. Nu släpper vi Microsoft och går över till en annan plattform, eller Windows. Uh, så det är inte alls så poppis, men uh, i nya projekt, absolut. Um, man, det ser absolut hända att man försöker testa de nyaste delarna och alltid mm. det ger framkant. Um, Fördelen med framkant att ligga i framkant att det släpps ju oftast bättre versioner från Microsoft. När de släpper en, en ny version så är det oftast någonting som är bättre och någonting som löser ett, ett faktiskt problem. Ja, det, det är förhoppningsvis oftast det. <laughs> det är väl förhoppningsvis så i alla fall när man släpper en ny version av någonting, såklart. Jag kan tycka det. Men det de har varit väldigt måna om, om man kollar på till exempel språket c Sharp i helhet, så med varje uppdatering så har de varit väldigt måna om att följa följa användarna, hur de vill gå och följa dem i det spåret som de gillar att utveckla. Så man ser till exempel mer funktionella påbrott i C-sharp och sett nu under de senaste uppdateringarna av språket. Mm. Så det är kul att se att de försöker följa vart communityn vill gå någonstans. Ja, och det är också något som de har börjat göra mer nu på sistone alltså? Eller? Ja, absolut. Mm. absolut. Ett bra exempel på det är ju att all deras källkod som de släpper, släpps på GitHub. Ja, de, har, det... de har sin egen källkorts, eh, sin, sin egen sajt för det som heter CodePlex. Mm. Som de nu väljer då att, de går till communityn istället. De säger att vi kan inte be folk komma till oss utan att vi får ta oss dit där communityn är. Så vi går till GitHub och släpper koden där istället. Ja det är häftigt, det är, det är en helt ny värld på något sätt. Absolut, man kunde inte tro det kanske för 15 år sedan om man, om man började med.net eller började bara med Microsoft-produkter så kanske man inte riktigt kunde tänka sig att Microsoft skulle gå åt det här hållet. Nej, inte för fem eller två år sedan, som, åtminstone som utomstående heller skulle jag säga. Nej. Det, är, det är jättespännande. Absolut, det är kul att se också från, från de personerna som har varit väldigt skeptiska till Microsoft under hela sina liv, se hur deras perspektiv ändras nu när Microsoft följer alla utvecklarna, följer, följer communityn. Ja. Det blir mindre och mindre saker som man kan vara skeptisk mot. Ja, ja men verkligen. Det är... så den, den, den tanken har jag också haft, även om jag inte haft något stort emot Microsoft på väldigt, väldigt länge. Mm. Så det, det känns som det händer väldigt mycket. De gör väldigt mycket intressanta saker, de verkar lyssna väldigt bra och gå framåt ganska snabbt. Så. Ja, jag tror att de har insett det. Att, um... Jag tror Steve Balmer var inne på det för flera år sedan när han hoppade runt till Developers, Developers, Developers. Ja, det att... finns ju en tydlig linje där. <laughs> ja, precis. Och sen så avstack man lite från det och försökte fokusera mer på, på andra saker. Men nu känns det som att man är tillbaka där igen. Men det är inte bara, bara, bara utvecklarna som är, som är primär fokus. Utan man vill ta in alla i samma klunga och ge det bästa till, till utvecklarna sker det bästa till konsumenterna och på något sätt försöka göra det enkelt för utvecklarna och både nå konsumenterna och, och ge dem bra grejer. Ja, och det, det kan jag ju känna som som har utvecklat lite på och som jobbar mycket på Apples plattformar att Microsoft verkar ju allmänt vara rätt mycket bättre och mer intresserad av att lyssna på vad utvecklarna tycker och tänker. Jag tror det är viktigt, speciellt när vi går framåt. Även om it har växt väldigt mycket de senaste 20 åren så det växer fortfarande jättesnabbt och det, blir, det, det sker väldigt stora förändringar varje år. Så man måste hänga med vart, vart strömmen går någonstans helt enkelt. Ja. Annars blir det svårt att hänga med. Finns det någonting sådär som det känns som att Microsoft är dåliga på när det gäller liksom, sin relation till sina utvecklare eller i vad de gör för utvecklarna eller så? <laughs> Jag tror du frågar fel person, jag tror jag är rätt biased i den frågan. Jag tycker inte att de... Alltså det är svårt att säga. De släpper så himla mycket grejer och det mesta de släpper är faktiskt väldigt, väldigt bra och väldigt genomtänkt. Deras utvecklingsomdelningar, de, de har ju massa pengar bakom sig. Så det är lätt för dem att lägga fokus på väldigt stora grejer och lösa väldigt stora problem. Så... Men absolut, det, det händer väl att de släpper grejer som inte är jättebra. Jag kan inte sätta fingret på någonting Nej. just nu, men... Nej det, nej, det jag var ute efter, eller jag försökte associera till, var ju att om man, tänk, om man tänker Apple eller iOS-utveckling och så där så pratar ju folk om till exempel hur App Store funkar eller inte funkar och att Apple är otydliga med vad de gör eller vad som kommer att hända med saker eller sätter otydliga riktlinjer och går sin egen väg. Om det, om det fanns någon sån här liknande eller helt annan sak som... Man jag vet inte riktigt. Nej, Nej inte, inte så mycket det, det är väl egentligen samma sak där. Um, Microsoft har också en App Store för sin Windows-plattform och det är väl egentligen samma bekymmer där, um, antar jag. Som Apple har att... Man kanske har låg kvalitet på appar och sådär. Uh, det är väl egentligen det enda som jag hör uh, som är negativt i världen är väl, mm. handlar det egentligen om Windows Phone, att plattformen inte är stor nog, att det inte finns tillräckligt med appar. Nej, men samtidigt har man väl inte samma, inte samma problem med otydliga App Store-riktlinjer och sånt där? Nej, i den månen så är det väldigt mycket bättre. Jag tror att jag har hört något rekord om att det är någon, någon bekant till mig, han skickade in en ny app och sen så var den uppe på App Store inom en halvtimme kanske. Och då var den reviewad och allting. Det, det är okej. Okay. Så det är rätt okej. Okay. Det är skillnad på de här Apple två veckorna som man behöver vänta. Ja, på. Ja, och man behöver inte strula med certifikat på samma sätt heller. <laughs> nej, det, nej, den djungeln har jag också varit med om. Det är ja, ja, just det, du har gjort lite iOS-utveckling också. Mm, det var några år sedan uh, som jag gjorde renare utveckling men mm. med Xamarin uh, med så kan du skriva ios appar i C-sharp. Ja. Och det är också en, en riktning som man ser då Microsoft pushar på, att de partnerar upp med, med småföretag eller andra företag då, som till exempel Xamarin för att försöka hjälpa utvecklarna att nå ut till ännu fler plattformar. Det är väldigt viktigt för Microsoft att komma ut till, till, alla, till alla enheter och till alla, till alla konsumenter oavsett plattform. Ja, jag, jag har ju hört en, en del om eh, Azure Mobile Services och sånt där och de känns ju väldigt intressanta även, även för mig som inte skriver någon, någon net kod för tillfället. Absolut. Det känns absolut. som väldigt väl genomtänkta lösningar även för mm. oss vid sidan av så att säga. Ja, precis. Och för de som inte vet vad Asher Mobile Services är så är det din skalbar backend. Du kan specificera ditt API och specificera din backend. Och sen så kan du använda det här från alla olika enheter då, som till exempel iOS, Android, Windows och så har du även rest-API då. Och med det här så kan du göra, du kan få autentisering och inloggning med Facebook, Twitter, Google, Gmail, och AD och en hel annan massa funktionalitet som Push Notifications till dina enheter också. Så det är verkligen en schysst Toolbox för om man vill bygga en, en kraftfull backend till ett, till en mobil enhet eller till en, till en mindre, mindre sajt. Ja. Och det där har det också hänt mycket grejer nu på sistone, eller? Absolut. Så om man tittar på innan då, ett halvår tillbaks, så när man satte upp en mobile service så kunde du säga att dina, den datan du exponerar över ditt API, till exempel för en användare, har username och password eller vad du nu sparar för data i din mobile service. Och sen så skapade den automatiskt din, din databas bakom det här, så du behöver inte riktigt tänka på det. Okay. Men om du ville ändra vad som hände när du antingen hämtade data eller uppdaterade data så kunde man gå in och ändra i en Node.js backend som man hade då i Azure. Mm. Um, problemet är väl primärt att inte du fick den här schyssta utvecklings... Um, experienceen när du satt i webbläsaren som du får om du sitter i till exempel Visual Studio eller en annan Nej. likvärdig idé. Nej, Node no, no, har ju inte den mest fantastiska utvecklingsmiljön oavsett var man sitter heller. Du har kanske sina egna, sina egna bekymmer. Uh, och jag tror väl att de, de som skrev Azure Mobile Services insåg väl det här så vad de har gjort nu istället då är att de tillåter oss att specificera den här backenden genom att använda API som är ett annan typ av webb projekt från Microsoft. Så du kan skriva den i .net, du kan skriva, sitta i Visual Studio och koda den lokalt och sen så kan du publicera den här till, till Azure med aha, exakt aha. samma möjligheter som du har haft innan då. Så då kan du kan i princip skriva vilken backend tjänst som helst helt plötsligt. Eller vilken backend kod som helst. Ska man säga. Exakt, så då är ju fördelen att du kan ju skriva exakt vad du vill precis som du säger och du kan utnyttja alla de här webbfunktionaliteterna som har funnits i, i API från innan. Um, Samtidigt då som du får den här riktigt schyssta utvecklingskänslan av Visual Studio. Mm. Så tänk dig då att när du sitter i Visual Studio och skriver din kod, du vill testa det här i Azure, du högerklickar på ditt projekt och säger skicka upp i molnet <här> och sen så är det färdigt. Och sen så, du, sen så vill du debugga det här när det är i molnet och högerklickar du på ett annat ställe och säger att det här till instansen som kör i Azure och så ansluter den till Azure, till den instansen som kör ditt program och så kan du debugga genom koden. <här> ja, det... Det känns, känns fint, <laughs> mm. får jag säga. Det är väldigt integrerat och det är verkligen den här riktningen de försöker ta. Allting som de släpper ska vara, det ska vara top notch. Och det ska ha samma, samma känsla som alla deras produkter. Mm. Och är det någon skillnad på olika editions av Visual Studio i sådana här sammanhang? Jag tänkte på att du sa att det fanns en community edition. och... Andra. Mm. Det har ju alltid funnits en gratis variant av Vicious Studio som ett Express mm. som har varit väldigt väldigt begränsad till vad du kan göra. Mm. Men den här Community Edition som de släpper är en, är en version av deras betalda variant som de släpper gratis. Så du har alla möjligheter till att installera plugins, du har alla möjligheter som du har i betalvarianten. Okay. Så, så du, du blir egentligen inte begränsad i så sätt i den nya vilket jag tror är viktigt om man vill nå ut till speciellt fler utvecklare eller till, till gamla utvecklare som inte kanske har råd att köpa de här rätt dyra licenserna så är det rätt schysst att kunna få möjligheten att utveckla och lära känna studion innan man kanske då börjar jobba på ett större företag. Ja, men, menar du det? Annars, annars har man ingen chans att testa hur det, hur det så att säga egentligen funkar eller hur det funkar när man är med alla mm. alternativen på plats. Precis. Och sen speciellt för studenter också. Jag vet att Microsofts licensvärde är rätt, rätt tung, den är rätt jobbig. Så jag tror att många studenter i allmänhet försöker kanske hålla sig borta från det. Men med hjälp av sådana här nya, nya möjligheter, då, att man kan ladda en visual studio gratis och, och sådär, så är det, jag tror jag det blir lättare att nå ut till universitet och till studenter i allmänhet. Ja, det blir lättare, lättare att begripa sig på också. Man kan surfa in och veta mm. att jag jag laddar ner den här, så. Så ger det allt, jag kan titta på allting, jag kan lära mig allting. Precis. Det känns som en bra, en bra riktning. Mm. Har du, är det också så att det har kommit en ny version av C-Sharp precis, eller är det på gång? Um, de brukar släppa nya versioner av språket uh, nästan i symbios med nya versioner av Visual Studio. Um, kanske inte alltid har varit så riktigt. Men de, de uh, arbetar absolut på nästa version av, av C-Sharp, som är C-Sharp 6. Mm. Um, och då vad de gör i det här språket är att de, de, det är första gången som de använder den nya kompilatorn som de har skrivit om. Ja. Så det händer egentligen ett par olika saker. De släpper kompilatorn som de har skrivit, hållit på med länge mm. tillsammans med Visual Studio 2015. Um, och det gör, öppnar en hel rad möjligheter i Visual Studio själv. Mm. Och sen så är det också möjligt att Microsoft gör det enklare för sig själva och lägga till nya features i språket. Um, och det de jobbar på är då att de försöker hjälpa oss att lösa problem som, som de ser att vi har i allmänhet eller saker som de ser att vi um, kanske inte som är stora problem men uh, Jag vet inte om du har kollat mycket Java uh, eller mm. andra objektorienterade språk. Ja. Ja. <laughs> um, var, det är rätt vanligt att man kanske får null reference excep exceptions. så ja. oavsett hur duktig utvecklare man är så råkar man alltid få en en noll någonstans och sen ja. så smäller det upp hela applikationen. Yep. Um, I den nya versionen av c Sharp så gör de det enklare att man slänger på en operator när man kallar på ett objekt eller går vidare till en, en variabel eller så på det objektet. Eller kallar på en metod på det objektet. Så att om det skulle vara noll så går den inte vidare. Du behöver inte ha en if runt hela blocket och fråga om ah, någon är någon eller sådär. Så du kan skriva sådana längre kedjor med saker utan att... Exakt. Ja. Och skulle en av dem vara noll då till exempel så evalueras hela uttrycket som noll som Och det är rätt, det är rätt behändigt. Mm. Det kan ju gå två vägar. Det kan gå att man ser det överallt och sen så vet man inte varför ens afrikafisk fungerar. <laughs> Nej, det är ju en risk där också. <laughs> Men det som jag alltid säger, att om man får möjligheten och man har mycket mycket i sin Toolbox så måste man ha, man måste kunna sina tools och man måste ha respekt för dem, man måste ja, hantera det på rätt det sätt. Det finns, finns ingen genväg till att ha någon slags aning om vad man pysslar med. Det mm. får man ändå ha någonstans. Precis. Ja. Så egentligen, om man kollar på de föregående språk, språkuppdateringarna av C-Sharp så har det släppts en hel del features i, i varje uppdatering av, av språket som i senaste versionen av C-Sharp så fick vi asynkrona metoder och enklare sätt att, att anropa och skapa asynkrona api mm. Och nu i nästkommande version då så får vi en hel rad med nya funktioner. Just för att det är enklare för Microsoft då att, att utöka kompilatorn och utöka språket i sig. Och tillsammans med det här, det, det är väldigt viktigt för dem att om de lägger till en ny feature i språket så är det väldigt viktigt för dem att du får en väldigt bra upplevelse i Visual Studio. Mm. Och det känns det ju som att man får. De få gånger som jag varit inne har ju mest varit för att göra eh, små testklienter för att anropa eh, webb api som vi har av olika slag. Mm. Och det går ju nästan misstänkt att få, <laughs> få saker gjorda och liksom famla sig fram till. Och ja, det funkar. Ja. Yeah. <laughs> det, det, det är rätt imponerande. Det, det, känns, det känns verkligen att den, att den där helhetstanken finns där, att man jobbar på att göra det. Jag tror, det, ja, precis. jag tror det är väldigt viktigt att man får den känslan. För det blir väldigt jobbigt om man skulle ha väldigt helt olika upplevelser i olika projekt eller olika typer av applikationer man skapar. Då tror jag att det skulle vara fler som valde att inte använda Jag Så det är lite av deras success story att allting är så, så enhetligt. Det går väl kanske inte att säga generellt, men jag frågar ändå hur, hur vanligt eller ovanligt är det är att folk hänger med i sina projekt och kör de senaste versionerna av .net och verktygen runt omkring och sådär? Um, det är väldigt varierande. Um, det finns oftast inte någon anledning att kanske uppdatera. Så fort det kommer en ny version så är det oftast inte finansiellt hållbart att uppdatera varje gång det kommer något nytt. Nej. Det är snarare om du jobbar i ett projekt och du verkligen behöver de nya grejerna eller det verkligen löser ett problem för dig. Mm. Så absolut, då skulle jag rekommendera att folk uppdaterar. Men det är jättesvårt att säga. Jag skulle säga att det vanligaste är när man kör och startar ett nytt projekt så tar man oftast den senaste versionen. Om inte man har massa annan lägga kod som man måste interagera med. Nej. Nej, just det. Brukar det krävas mycket handpåläggning mellan versionerna för att eller handlar det mest om att man vill skriva om för att man vill dra nytta av nya saker? Det handlar nog mest om att du vill skriva om för att du vill använda de nya grejerna. Mm. Att använda gamla grejer i nya ska inte vara några större problem. Nej, det känns ju också som en sån här grej, får jag för mig, som Microsoft alltid har varit ganska bra på att hålla bakåt kompatibilitet. Mm. Absolut. Det är en grej som är intressant med den nya kompilatorn som de skriver om då. De måste garantera att om du tar en gammal ett gammalt program och öppnade den nya, den nya Visual Studio så måste det kompilera till exakt samma sak som du har gjort innan. Inklusive alla buggar i den gamla kompilatorn. Ja. Man, man, man blir lite glad att det inte är man själv som sitter och testar, testar de grejerna. Precis, det måste, ta, det måste ta emot lite ändå att man måste introducera samma buggar som man har haft innan. Man vet ja. att det finns en bugg där men du får inte fixa ja. den. Alltså, kom, kommer de att kunna göra något åt sånt över tiden? Finns, har de någon slags någon slags tidsplan för när gamla, gamla buggar faktiskt slängs bort eller vad man ska säga. Eller slutar stödjas, eller hur man vill uttrycka det. Ett exempel på det här då är väl egentligen Windows XP- som fortfarande har support från Microsoft. Eller, tanken var att det skulle sluta bli supportat i år. Men det jag tror har blivit förlängt ett eller två år till. Mm. Jo, jag ja, menar, Windows det. XP släpptes ju för rätt många år sedan. Så det är väl egentligen samma i den här världen att de de kan inte bara säga att Nej, men nu slutar vi, det fungerar, gamla projekt. Ja. Det, det finns folk som fortfarande utvecklar nya applikationer eller vidareutvecklar applikationer i VB6. Till och med tidigare versioner ja. och det är mycket äldre än, än, än så. Ja. Uh, inte mycket äldre, men det, det är också väldigt, väldigt gammalt. Ja, jo, det var väl någon ännu äldre version av VB som försvann för några år sedan. Och det var, mm. blev ganska mycket skriveri om det också. Ja, precis. Man får tänka på det. Det finns, det finns väldigt många stora företag där ute som har väldigt många gamla applikationer och väldigt många gamla programmeringsspråk. Ja. Det, det är inte finansiellt hållbart att uppdatera till det senaste, det senaste. Har man några sådana tidsplaner alls som säger att i, i den här framtida versionen så kommer de här sakerna att faktiskt sluta stödjas? Eller det, det ligger i princip alltid kvar på obestämd tid. De brukar inte säga det inte tidigare. Uh, men om man ser på nya ASP.net så är det helt annorlunda från hur det har varit att skriva aspnet applikationer tidigare. Så de kan bryta av i en ny version och säga att ah, men nu ändrar vi sättet att utveckla på. Mm. Men du kommer fortfarande kunna använda det av gamla grejer. Ja. Så, så man, man tar, de tar fortfarande avstånd och säger att ah, men nu ska det vara ett helt nytt sätt att skriva kod på. Mm. Eller nu kommer, från och med nu så kommer det här kompileras ner till något helt annat så dina applikationer kommer fungera annorlunda. Mm. Men de skulle aldrig säga att ah, men din gamla applikation kommer nu inte att fungera och använda längre. Så det kommer alltid finnas en bakåtkompabilitet eller det är väl förhoppningen då att det alltid kommer finnas en bakåtkompabilitet. Mm. Men om du, skriver på det, om du skriver på det nya sättet så är det inte säkert att det går att göra, slänga med och blanda in de gamla sakerna eller? Exakt, Nej. exakt. Just det, det låter ju ganska rimligt. Så det gör, ju det, lätt, precis, det gör det lätt för dem att de kan ju faktiskt ta nya riktningar och, och vara rätt innovativa. Men de får fortfarande tänka på att ah, men vi måste fortfarande ha stöd för tio år gamla äh, ja, ja, det är ingen lätt sitt att vara i. Mm. Nej, alltså det kan vara jobbigt själv ibland när man ska försöka använda något man har skrivit för ett halvår sedan. Tänk om man... <laughs> ja, men, men mena till tio års. menar det, det. känns som att det räcker. <laughs> <laughs> Exakt. Två versioner av sitt Soap API någonstans. Som ja, fortfarande är <laughs> i Soap dessutom. <laughs> ja, precis. Ja, så det var en ny version av ASP.NET också sa Eller kanske alla språken uppdateras samtidigt? Eller? Nej, de brukar faktiskt inte uppdateras samtidigt. Um... ASP.net, det har hänt en hel massa ASP.net också, de också släpps open source. Och intressant när Microsoft säger att de släpper någonting open source, så har det varit en väldigt delad mening från, eller delad syn på det från, från communityn. Där man tror att open source från Microsofts sida är source open, vilket är att ah, vi släpper bara källkoden, här har ni källkoden, ni kan titta på den och kompilera den om vi vill, vi bryr oss inte. Men när Microsoft säger att de ska göra någonting open source så betyder det att de gör allt på GitHub. Hela mm. deras arbetsflöde, de lägger upp alla dokument Aha. från sina interna Aha. möten, de lägger upp alla wow. issues de har, de, de tillåter pull requests, de har öppna diskussioner med, äm, med communityn och Microsoft aspnet Team har scrum standups om de kör på Google Hangout eller om det är YouTube. <laughs> wow. Så, så de arbetar verkligen i helt öppenhet. Ja. Det händer såklart grejer inom stängda dörrar som de inte pratar ja, om. Men de, de, de försöker att, att blanda in kommunen så mycket som möjligt och tillåta en, en öppen, ett öppet arbetsflöde. Ja, det är, det är imponerande. Ja, absolut. Och Osbydot är ett bra exempel på det, för de har hållit på ett, ett tag med det här nu. Jag vet inte om det är ett år eller om det är längre. Men de har arbetat med Asp.net öppet över ett tag och det är väl förhoppningsvis också en av de, de nya grejerna som kommer komma då vi Studio 2015. Möjligheten att out of the box arbeta med Asp.net 5. Ja, hur, hur var jag såg någon sån där bild på vad som låg var i .NET och .NET Core och sånt där. Och... ASP-Dotnet var med i den här biten som var redan helt korsplattforms va? Eller missar jag fel? Ja, precis. Så, så de, deras nya riktlinjer är då att allting som de ska släppa open source, eller allting som de håller på att jobba med öppet, ska vara cross -plattform. Det ska funka på OS X, det ska förhoppningsvis funka på Linux och det ska funka på, Linux, ska funka på, på Windows. Mm. Um, och .NET Core är en av de delarna som, som de nu också släppt öppet. Så du, det är en ett subset eller en liten del av .net, så de har inte släppt hela .net öppet ändå. Nej. Men nu nyligen så släppte de eh, Language Integrated Queries. Eh, deras parallella version av det. Och det var en rätt stor grej och så har de då släppt delar som de behöver för att kunna göra ASP.NET möjligt. Mm. Um, och tanken framöver är att de ska, de ska ta delar av hela .net och släppa dem eh, separat. Vilket betyder att om du bara vill använda vissa smågrejer från .net så behöver du inte ta in hela ditt .net framework. Nej. Vilket är rätt behändigt. Ja, du kan till, exempel, till exempel, du kan till exempel säga att ah, men jag vill bara ha HTTP, så jag vill bara kunna anropa webbklienter. Då tar du in det paketet i ditt projekt och sen så skeppar du med det med ditt projekt helt enkelt. Och sen så spelar det ingen roll om du har installerat någonting på datorn eller inte, utan du använder det som faktiskt är skeppat med din applikation. Ja, jag, jag tittade igenom den, det var, jag såg, det var en lång post som förklarade vad de hade gjort och vad de hade gått, kommit ifrån förhåll. Och Det lät ju som att det var väldigt eh, rörigt förr om man säger så. <laughs> ja, det har väl förhoppningsvis blivit lite lättare för dem nu då att jobba på varje små, vad man ska kalla varje sån här liten produkt, eh, mm. i datnet Framework. Att De kan jobba på varje liten små del och sen släppa den separat. Det, jag tror det kommer hjälpa dem jättemycket. Ja, det lät som man landar på en väldigt mm. vettig, vettig lösning så för att komma vidare. Det måste ju göra det lättare för folk att gå över till nya verktyg också, lite mer gradvis. Problemet är väl om, om, de, använder, om de använder varandra. Så ja. De använder en pakethanterare som heter Newget, ja. Och När du drar in ett paket via Nugget så kan den säga att jag har dependencies på massa olika andra paket. Då kommer du att ladda hem dem också och installera dem i ditt, paket, eller i ditt program. Problemet är väl om, om du vill uppdatera en av dem och alla andra har en dependency på dem så kommer inte det riktigt fungera. Så man behöver fortfarande tänka väldigt mycket på, på allting som man har refererat in och man behöver fortfarande ha ett bra koll tror jag på, på sitt program i pa Pakethantering är ju sitt eget svarta hål på något sätt. Ja, jag är väl lite rädd för att om man nu ska släppa allting som väldigt små delar så kommer folk börja fundera på ah, varför funkar det inte längre. För när man gjorde eh, File-new project tidigare så var det bara att ah, den la in jättemycket grejer. Du kunde göra i princip allt du ville bara out of the box, du behöver inte tänka så mycket på det. Men nu blir det snarare att ja, okej, okay, nu måste jag ladda hem det paketet, Ja, ah, nu, nu måste jag ta det paketet också. Så Igen så tror jag det är väldigt viktigt för Microsoft att de lägger mycket energi på Visual Studio. Och det är enkelt för slutanvändaren att veta exakt vilket paket de ska ha. Ja, jo. Sådant där har man ju alltid kunnat gräva ner sig och Drog igenom mm -hmm. ett gammalt C++-projekt för något halvår sedan. Och tog bort allting som låg inlänkat i en pre-compiled header. Sådär som inkluderades i typ 500 andra filer. Så liksom 30 rader i den där headern. som man har gått igenom och flyttat in saker så är att... Ja, varje fil kanske använder två, tre av de där grejerna. Absolut inte alla grejer. Det, det går ju alltid att göra sånt oavsett. Men med ett bra idé för att hantera det. Och en vettig lösning i botten. Så de har bra förutsättningar i alla fall. Ja, vi får väl hoppas på det. Även om det är, jät det är jätteschysst att de, de bryter upp det så. Jag tror det kommer gå jättebra. Och jag har absolut stort förtroende i de som utvecklar Visual Studio. Och att de kommer att lösa det här på ett bra sätt. Det är bara det att det du måste göra annars så blir det, det, blir, det är väldigt lätt för en ny utvecklare att ge upp. Tror jag idag. Den här, um, ett attention span idag är mycket, mycket kortare än vad det var för 5-10 år sedan. Ja, jag kommer ihåg när jag då, testade Linux första gången. Jag skrev ut hela Gentomanualen som var kanske 200 sidor. Och satt och läste igenom den när jag skulle installera den. Ja. Men det hade jag aldrig haft Nej, energi gör, för att göra Nej, det gör man inte längre. Går du inte att hitta något på Stack Overflow som förklarar i tre steg hur det går till så kan det nästan vara <laughs> så det är väldigt, väldigt viktigt. Exakt. Det är en utmaning. Men det känns ju som att Visual Studio är på, på rätt väg. Så i med att jag, jag lyckas, de gånger jag är inne så lyckas jag få det jag vill gjort. Det måste vara ett ganska bra tecken. Ja, om man tänker på mig till exempel som är, som är ganska utanför hela net världen Finns det något sådär tips? Om jag vill börja hålla mig lite mer uppdaterad eller få lite mer koll. Någon slags ändå börja i. Hmm. Det är en väldigt bra fråga. Jag hade nog börjat ladda hem Visual Studio 2015. Mm. Eh, och sen så har Microsoft online, eh, de har videos. De har börjat göra väldigt mycket, eh, väldigt mycket eh, vad heter det? utbildningsmaterial som de släpper gratis på jag tror det är på MSDN. Um, mm. Så du kan gå in och kolla på videos. Det är ungefär som site. Mm. fast kortare videos och eh, de har något specifikt budskap per video. Jag mm. um, kan kolla upp vad det heter så kanske du kan länka det tillsammans med podcasten. Yeah. Um, så då är tanken att man kan gå in där och så kan man kolla på de här lite videos och så löser man lite, lite problem då, läsa någonting. Uh, Asb.net har gjort så jättelänge. Uh, om man går in på uh, Asb.net um, så kan man få fram en hel radda med utbildningsmaterial. Och jag hade börjat uppifrån och ner. Budhemvisarstudio mm. 2015, börja titta på den första videon och se hur kommer jag igång? Vad behöver jag göra? Hur funkar det här? Och sen så bara testa språket. Kommer man från ett annat språk, Java, Python, C++, försök att göra något liknande som man har nyligen har gjort i det språket, e C# Sharp. Ett annat alternativ är att om man går in på Project Euler, och försöker börja lösa deras matematiska problem uppifrån och ner i ett nytt programmeringsspråk. Så det är ett jättebra sätt att lära sig. Har du någon speciell åsikt om vilket språk man ska titta på om man inte har den? Är det C-Sharp eller? Jag hade valt C-Sharp. <laughs> Febe.net används absolut inte lika mycket i, i den riktiga världen. Nej. Eller det skulle, jag skulle väl snarare säga att det används bara i den riktiga världen. Det är inte det är väldigt sällan jag <laughs> så, ser... Så ...VB.net i... På universitetet är det väldigt, har det varit väldigt... Det har varit väldigt lite .net och väldigt lite Microsoft under väldigt många år. Mm. Så om jag skulle se VB på ett universitet skulle jag bli väldigt förvånad. Det skulle snarare mm. vara C-sharp i så fall. Men VB.net är inte, absolut inte lika vanligt som C-sharp. Och om man ser till exempel ett jobb som söker en .net-utvecklare så är det i 100 procent av fallen C-sharp. Ja. Om man inte har något gammalt att underhålla Som liksom råkar ha skrivit i något Ja, annat, och de pratar ju med varandra. Så om du har en, ja, det är klart, ett ja. projekt i VB så kompileras det ju ner till samma kod som ett c sharp skulle förstå. Mm. Så det är absolut inga problem att hoppa emellan. Nej. Hur funkar det här nu förresten med att om man vill utveckla för flera jag vet inte om man, om man kallar det ens för olika plattformar längre, men om jag vill göra någonting som funkar eller som delar saker mellan, mellan Windows och Windows Phone och så där, hur, hur funkar det nu? Um, man har någonting som heter Portable Class Libraries um, som är för att definiera en portabel, ett portabelt library av kod. Um, då kan du skriva plattformoberoende kod i det här projektet och sen så kan man återanvända det här uh, på alla plattformar. Och sen om du har någonting plattformspecifikt som du skulle vilja använda så måste du skriva det i det projektet per plattform. Så vad man gör då är att om du har en Phone-applikation så har du ett Windows projekt Har du en Windows så har du ett projekt Och sen så kan man använda det här portabla biblioteket ifrån varje projekt. Och har du då något plattformsspecifikt så skriver man den implementationen i det plattformspecifika projektet. Mm, så du har alltid separata projekt och sen länkar du in den gemensamma koden? Ja, Precis. Tanken är väl framöver då, skulle jag vilja säga, om man, om man ser på, på Mono, eh, kommer väl med tiden att försvinna när Microsoft då vill gå till alla plattformar så behöver de göra en, en rikt bra runtime för alla plattformar. De behöver se till att allting funkar på både OSX och Windows. Um, och då är väl tanken att om du har en konsolapplikation eller ett Osby.net-projekt skulle du kunna skriva den på Windows i Visual Studio, kompilera den och sen flytta över den till en Mac, köra den där utan några problem alls. Ja. Tror du att de kommer att få för sig att porta hela Visual Studio till slut också? Eller vad... Nej, <laughs> det tror jag inte. Det är väldigt, jag skulle säga att det är väldigt mycket i Visual Studio som troligtvis använder underliggande Winter 2 pr och sådär. Det så det, jag, jag, jag tror det blir väldigt, väldigt svårt. Det brukar inte bli jättekul om man försöker porta en tillräckligt stor applikation rätt upp och ner heller. Nej, jag tror snarare att om du sitter på OS X så kommer du inte vilja installera Visual Studio. Du kanske sitter i Emacs eller VIM eller vilken din favoriteditor är. Jag tror det är bättre som Asplot då, de gick till GitHub och Microsoft går till GitHub, de går till där communityn är. Och samma gäller det väl för om du har en editor som du gillar så måste Microsoft ge dig möjligheten att använda den. Editorn. Ja just det, så det blir att man kommer att göra riktigt bra verktyg för att interagera med net miljön med andra, andra gränssnitt. Precis, Kanske. jag tror det är förhoppningen i alla fall. Ja. ja. Och jag hoppas att de kommer att fortsätta på det spåret för jag tror det, det hjälper att få folk över till, till .NET. Mm. jo men absolut. Bara. Jag satt och fick en liten stund sådana här skräckvisioner av Någonting istället med Itunes på Windows fast mycket större och tyngre. Och det, det kändes inte bra. <laughs> eller finns är det finns ju faktiskt en bra .Net-editor på, på Mac redan. Från Xamarin eller från... Ja. ja, Jag har aldrig, aldrig den själv men... Så om man vill ha något liknande Vischa så är det bra. Ja. Och den är absolut bättre än Itunes på Windows. <laughs> Det är lyckligtvis mycket som är det. Jag kan mm. säga att Itunes på Mac är ingen höjdare. Lite stort och tungt så. Ja, ja och, och den miljön lär väl gå framåt ganska raskt också. Utvecklingsmiljön på, på Mac nu när. Ja, absolut. De har väldigt mycket interaktioner med Microsoft. För att försöka se att de går i samma riktning och att de Kanske inte de, de vill ha gemensamma problem som de löser. Xamarin um, då, de gör ju det möjligt för oss att skriva applikationer i C-Sharp för i iOS, uh, Windows, Mac och, um, och Android. Kan Android. Mm. Um, och det är ju rätt schysst att kunna skriva C-Sharp och kunna skicka ut en applikation till alla dessa mobila plattformarna. Bra, och bra. även Mac. Um, och jag tror det är viktigt för Microsoft att de har väldigt mycket kommunikation med de här um, med de här småföretagen som försöker lösa de här problemen och försöker nå ut till fler Både konsumenter och utvecklare. Och Samrain, det problemet de löser och hur de löser det, är, det är genuint riktigt smart. Det är riktigt smart. Mm. Ja, det är häftigt. Och det lär man bygga vidare på också, antar jag? Ja, absolut. Och just det här att om du är iOS-utvecklare och du gillar storyboards Så kan du definiera dina storyboards och sen skriver du din backend i C-sharp. Det funkar <laughs> okay. out of the box. Ja, okay. Eller om du har dina NIB-files så kan du använda dem också. Funkar också. Ja, så du och är ju utvecklare så kör du din Android XML och det bara funkar. Ja, du, du gör ditt UI på native-sättet. Exakt. Ja, okay. Och nu har de även släppt då så att du kan skriva ditt UI i, i ett XML-liknande språk, ungefär som android XML, kallas mm. för SAML. Ja, just det. Mm. Och, och då kan du skriva det i SAML och sen så kan du köra det här på både iOS, Android och Windows-phone. Det ja, bara till alla plattformar. Så du har ett UI, du har en backend och det bara funkar på alla plattformarna. Hur, hur gjorde de det där? Det är ju grymt. De, det är rätt smart. De, de gör det så att, tänk att du har en knapp. Du säger att jag vill ha en knapp här i mitten på min applikation. Och sen så ser de till att när du kompilerar det här så vet den att en knapp ska se ut på ett visst sätt på IOS, den ska se ut på ett visst sätt på Android och den ska se ut på ett annat sätt på Windows Phone. Så du kompilerar den ner det till den native-kontrollen. Och samma om du till exempel säger att du ska ha en tabbar. Så på iOS så sitter tabbaren längst ner och på Android så är den högst upp. Och på Windows Phone så blir det en helt annan typ av kontroll. Och då kompileras det här ner till den native-kontrollen så det känns och är en riktig native-applikation. Ja just det. Sen om du verkligen skulle behöva så kan du gå in och göra ett native UI på någon av plattformarna. Exakt. Men, <laughs> exakt. Och du kom kan kompilera allt det direkt i Visual Studio då? Absolut, Eller? precis. Ja. För Mac då så, om du ska utveckla för, för OSX eller för iOS mm -hmm. i Visual Studio så måste du ha ett litet program som kör på din Mac för licensproblem med Apple då de ja. vill inte att man ska kunna kompilera på andra plattformar. Nej, nej just det. Ja. Men det, det, är rätt, det är en rätt liten kostnad att ta i jämförelse med vad du får utav den här möjligheten att kunna skriva i ett programmeringsspråk, ett program, ett skriva en definition av ditt interface och sen bara komplera till alla plattformar. Ja, men jag Sparar menar det. Tidsvinsten är ju helt <laughs> svindlande. Svin ja. Tyvärr då så har man fortfarande här det här certifikatproblemet. Nu ska jag publicera, men... Ja, <laughs> det är inte Microsoft fel. Nej, exakt. Det är inte Microsoft fel. Nej, det är ingen höjdare. Det kommer jag ihåg fortfarande. Jag gjorde någon liten testapp igen på- i Visual Studio. Och hela Apples certifikatsstrul och hålla på att söka på internet och bocka i rutor och be om nya certifikat yep. och fixa problem. Och ersatt med en ruta som sa du har fått ett certifikat. Okej. Okay. <laughs> och sen 15 yep. dagar senare, ditt certifikat har förnyats. Okej. Okay. <laughs> Jag tycker det, det skulle kunna vara så överallt. Vore <laughs> det är så fel? Ja. Mm -hmm. yep. Ja, nej jag vet inte, de, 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 har inte, de lyckades inte riktigt på, på utvecklaravdelningen Apple där när det gäller iOS och Mac. Det, allt annat är jättebra för konsumenterna, är det ju helt, alltså användarvänligheten är perfekt, men sen när det kommer till utvecklarna så känns det som att, men man men har pratat med en UX-person. Nej, nej, men man, man märker ju verkligen att tonvikten ligger på användarna, och sen utvecklarna är, jag möjligen i andra hand, och det går väldigt sådär ryckvis. Någon, ja. någon grej blir sjukt mycket bättre då och då. Och sen, sen står det still ett tag och sen, sen händer Precis. någonting stort igen. Jag kan väl bara hoppas att, att de tar efter egentligen efter Microsoft. Där, att de lägger ja. fokus på både utvecklarna och, och konsumenterna. För jag menar det är viktigt. För, för de som bara skriver applikationer för, för OSX eller för iPhones. De vill ju ha en bra upplevelse de också. Det känns ju nästan lite tråkigt att inte de har en, en första ja, klass upplevelse. Jag, jag menar det. Jag, jag, jag tror att det kan... Nu får man ju se, men det, det känns som att det kan vara på gång lite grann. Mm. De har haft ett lite, lite öppnare tonfall sen, i, ja, sen senaste utvecklarkonferensen i våras. Spännande att se om de fortsätter på samma spår så kan det börja bli riktigt trevligt. Mm. Men de har ju fortfarande den här App Store-grejen också. De plötsligt bara förbjuder någons app för att den har för många interaktiva knappar i notiscentret. och sånt där. Ja, det är, de är lite för hårda på det kan jag väl tycka. Men det är väl... Bra också, de har väldigt mycket appar i sin App Store. De, klart att de behöver ja, bara de var ner på datalagringen. Ja, ja, ja. <laughs> bara de var tydligare med vad som gällde i de fallen. Det är väl det som är det mm. stora problemet just med det. Ja. Men Det var, det var inte, <laughs> det, var inte Apple <laughs> det gillar jag med Microsoft. Om du, om du skickar in en app um, så går den igenom ett par olika steg. Det gjorde det förr, i alla fall när jag skickade upp en app. Så om det, den, det går först igenom en automatiskt som analyserar till exempel kod och analyserar lite hur hur saker, vad som vad som händer i din applikation på ett automatiserat sätt. Och är det någonting som är fel där så får du ett automatiskt mejl tillbaka som säger att ah, men du måste fixa det här och det här och det här. Så får du ett stort pdf-dokument som visar vad, vad det är för guidelines som gäller för just den grejen som du failade på. Och om du har en person då efter, då, efter det här automatiska steget så går det vidare kanske till ett manuellt steg. Och om det är någonting som går fel där så skriver de i princip ett meddelande vad det är som inte de gillar eller vad det är som de vill att du ska fixa. Och så hänvisar de till just den delen i dokumentationen och säger att ja, det här måste du göra. Och det, den upplevelsen är på något sätt helt annorlunda från, från andra plattformar. Uh, ska vi inte om för där får du ju lägga upp vad du vill, så där har du ingen ja, review nej. på din app. Nej. Men uh, i jämförelse med Apple då så är det, väldigt, det är väldigt stor skillnad på den delen också. Uh, och det är kul att se att Microsoft tar, den, uh, tar åt sig det här att de, de måste vara jätteduktiga i alla kanaler där de interagerar med sina konsumenter. För från deras eh, synpunkt så är ju alla konsumenter, både utvecklare och de som använder eh, Windows till exempel, eller använder ja. Windows -fon i vanliga Och Det, och det är ju så, så alla borde tänka när det gäller, alltså om, om alla som har en stor plattform borde ju tänka så. Utvecklare mm. är ju en stor del av de viktiga konsumenterna. Ja, om man om man säger så är det tillbaka till mig som är intresserad, om, om det är, några, är det några speciella personer eller grupper eller så där som jag borde följa eller läsa artiklar av eller så där för att börja få lite mer koll på vad som händer i Microsoft-världen? Jag hade väl börjat med att följa Scott Hanselman. Mm. Uh, han jobbar på asporett teamet uh, är väldigt uh, mycket för open source och har en himla massa föredrag och en himla massa artiklar på sin blogg. Han skriver väldigt mycket bra grejer. Inte bara om Microsoft. Och han är väldigt mycket för cross-platform och, och absolut, läs hans blogg och kolla på hans uh, videos. Mm, jag har lyssnat på hans podcast några få gånger. Ja, han har en podcast också, den är också väldigt, väldigt bra. Han har Hansel Minutes, mm. uh, tror jag den heter. Uh, och sen lite andra, kanske uh, Scott Guthrie uh, är Scott Hanselmans chef. Ja. Uh, är en Corporate Vice President tror jag, på Microsoft. Skriver väldigt mycket om Azure. Pratar väldigt mycket om, om deras plattformar och vad de, vad de gör i, i den eran för att kunna hjälpa oss att släppa applikationer på Linux eller på Windows eller få, bara, få en skalbar lösning i molnet. Och, och så, så han har absolut också läst hans blogg och följt honom på Twitter. Det är väl egentligen de två som som hörs och syns, med sen så finns det väl lite mer folk som pratar mer om, om språket och vad som händer på en liten lägre nivå. Men jag hade nog börjat att kolla på, på de två. Mm. Ja, det är bra att ha en tydlig start så där. Kan man gräva sig vidare. Ja, sen kan man följa mig på Twitter också om man vill ja. ha lite exploateringar. Du finns på Fekberg, va? Exakt. Ja. Enkelt. Till och med jag kommer ihåg det. Nu. Det är ett bra betyg. Ja, men då, då, har vi, då har vi lite att sätta oss in i här, massa spännande saker. Ja, absolut, det finns väldigt mycket att kolla på. Mm. Det var väldigt intressant, där. vi kanske får ha någon slags fortsättning någon dag. Det tycker jag låter som en jättebra det. Ja. <laughs> Tackar så jättemycket för att du ville vara med idag. Tack så jättemycket för att jag fick vara ja, med. Det var superintressant. Så hörs vi framöver. Det gör vi, tack så jättemycket. Let me put it this way, Mr. Raymond. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.